Välkommen Lars Kry, VD för Sigma, Microsoft Partner of the Year, eller på svenska faktiskt så är det årets partner. Kan du bara nämna någonting om Sigma? Vad är ni för företag? Nej, men Sigma är ett företag med över 30 år på nacken, ett svenskt IT-bolag med verksamhet i 8 länder och i stort sett 2000 sysselsatta runt om i de här länderna då. Och ni har ju blivit utsedda i ganska hård konkurrens, skulle jag verkligen vilja säga, till årets partner, årets Microsoft-partner. Vad tror du var anledningen till att ni blev det? Ja, nej, men först och främst är det ju oerhört smickrande. Väldigt ödmjukt och stolt. Jag är oerhört tacksam för utmärkelsen i sig. Den betyder mycket för oss och hela min organisation. Men jag hoppas och tror att det beror på att vi egentligen under alla år har försökt att ligga hela tiden i teknikens framkant, jobba väldigt nära våra kunder. Mycket med innovation, är populärt nu, men det har legat oss varmt i hjärtat hela tiden. Innovera, skapa skillnad hos våra kunder och då har partnerskapet med Microsoft hjälpt oss i massa kundcase som har skapat framgång för våra kunder. Mm. Innan vi tittar lite framåt också på vad som komma skall och vad era satsningsområden kommer vara, kan vi bara göra en liten tillbakablick på den, kan man säga, vår och nästan vinter, den situation med covid-19 som vi har haft. Vad har det inneburit för Sigma? Nej, men det är kanske ett historiskt. Jag på ett sätt hoppas att man aldrig kommer att hamna i den situationen igen. Men det har lärt oss mycket. Det har varit omtumlande på alla sätt och vis. För Sigma har det betytt massa grejer, ska jag säga. Hela digitaliseringen ska vara ett resultat av det vi nu inte är igenom kanske, men har kommit en bit in i. Det är ju att digitaliseringen har ju påskyndats, ska jag säga, med många år, i synnerhet i vissa branscher, vissa segment. Det märker vi. Vi märker hur vi själva har kunnat eller varit tvungna till att ställa om till att jobba mer digitalt, mer remote och mer med olika verktyg. Men vi märker framförallt hur våra kunder har blivit ännu mer intresserade av innovativa, nya digitala lösningar för att ersätta fysiska möten eller på andra sätt hur de har gjort sina affärer. Så att, häftig tid, spännande tid och utmanande på alla sätt och vis. Men kanske ingen tid man egentligen, med tanke på den tragedi som egentligen ligger i botten som man önskar hade hänt. Men nu har den hänt och vi har försökt att agera efter det då. Du är ju VD. Vad har det betytt i ditt ledarskap och vad har du behövt ställa om och vad ser du att du tar med dig framåt? Ja, nej, men på samma tema lite grann så har det ju varit en omställning i ledarskapet och är fortfarande en omställning. Så att ha personalen på distans, det är jag i och för sig van vid, 8 länder och många som jobbar ute hos våra kunder och skapar skillnad där. Men det här blev ännu mer uppenbart. Nu hade vi nästan inga på kontoret under stor del av våren i alla fall i de länder som vi har varit. Och då ställer det krav på hur skapar man en synlighet och tydlighet och någon form av närhet. Det tror jag alla behöver. Och då har faktiskt, ta ett verktyg som Teams till exempel. Det har ju varit räddaren egentligen i många sammanhang. Kunna på något sätt ha en social relation till våra anställda då. Så säkerheten har ju varit viktiga. Säkerhet och trygghet för våra anställda. Och sen när vi väl har kommit över det så har det varit hur kan vi skapa affärer då. Och vi har faktiskt gjort flera digitala affärer, alltså med digitala möten vi aldrig har träffat. Det har aldrig hänt innan. Men stora affärer där vi har jobbat genom Teams och de verktygen från att egentligen första prospektet till en avslutad affär genom digitala möten. Och det trodde man nog inte var möjligt för ett halvår sedan, men det har det faktiskt varit. Eller hur? Tror du det är någonting vi kommer ta med oss framåt också? Jag var helt säker på det. Det har ju pratats många gånger om att liksom det är klart jag kan jobba hemifrån och jag kan göra det ena. Tekniken har ju funnits även tidigare, men det har ju funnits någonstans i vårt sätt att vara, att vi inte riktigt har litat på det, eller det har inte varit på riktigt på något sätt förrän vi har tvingats till det. Och nu tror jag vi känner oss ganska trygga i det. Mer trygga i alla fall innan. Så jag tror absolut en del av det här kommer att vara för tid, för evigt. Jag tror många möten kommer ersättas genom det här sättet och så. Sen behöver vi träffas, absolut, som du och jag gör nu, men inte i samma utsträckning kanske. Nej. Nej, men det är faktiskt det vi också har sett, att det är ganska mycket av det digitala mötet och faktiskt också en form av inkludering, att fler kan delta. Men nu är vi i oktober och vi lite spaning framåt. Hur skulle vi tillsammans med Sigma och även med Microsoft
kunna använda digitaliseringen och IT-teknologierna för att få acceleration och tillväxt i Sverige. Ännu mer fart. Ja. Ännu mer fart. Och det önskar jag verkligen, och det är en fråga som jag inte minst driver personligen och utifrån Sigmas plattform och även ihop med er på Microsoft. Då. Så det finns mycket man skulle kunna önska och göra och jobba för. Vi driver framförallt en utbildningsfråga, ligger väldigt varmt om hjärtat för oss på Sigma. Vi tror att det är mycket man kan investera fel i som kan visa sig vara fel. Det kan aldrig investera för mycket i utbildning, i barns utbildning, i vuxnas omställning och framförallt då in i den digitala värld som vi lever i och som vi definitivt kommer att få vänja oss vid att leva i. Så att och nu görs det ju satsningar från staten. Det görs lite i Sverige då. Avdragsmöjligheter för den här omställningen, men jag tycker det är alldeles för lite. Det är för sent och det är för lite. Jag tycker man skulle öst ut pengar på det nu. Istället för att permittera hem folk som sitter hemma och gör andra saker, så skulle man, tycker jag då, i retrospekt valt att investera mycket mer i utbildning. Nu görs det initiativ, så jag är inte bara kritisk, men jag tycker man kunde gjort mer och jag skulle vilja se mer framåt. Så. Och sen finns det saker och ting man skulle kunna ha gjort ytterligare. Mer i 5G-utvecklingen eller 5G-utbyggnaden skulle kunna satsas ännu mer på bredbands, alltså allting, bara ös ut där. Det finns ingen investering som vi har bättre nytta av i Sverige än det. Lite mer infrastruktur. Mer infrastruktur på plats, absolut. Ja, men intressant. Och om vi tittar lite ännu längre fram då, om man tar 1 år eller 2 år, vad tror du kommer vara de stora innovationerna där tekniken och AI och maskininlärning, där de är bärare av den typen av innovation? Vad tror du? Vad ser du liksom från Sigma? Nej, men det är ju en sån här 10 000 kronor fråga. Det är spännande. Det finns säkert andra som är bättre lämpade än jag. Men skulle jag gissa områden kanske mer, det jag ser liksom. Jag tycker vi i konsumtionssamhället eller i konsumtionsledet så har det skett mycket och kommer ske massa mer innovation. Hur vi konsumerar, köper retailtjänster och alltså banktjänster etc. Det kommer fortsätta hända mycket mer där. Men jag tror också i klassisk industri, om man tittar på svensk basnäring, svensk industri, jag tror digitaliseringen kommer sätta bra fart där, inte minst med 5G-tekniken. Riktigt vilka lösningar det innebär, det vet jag inte, men alltså där man jobbar med processeffektivitet och sådär, inte bara de tjänsterna direkt. Så. Jag tror också på hälso- och sjukvårdssidan. Där kan vi nog vara lite kritiska. Det har inte ställts om så snabbt som skolan ställde om nu, så har inte hälso- och sjukvård gjort det. Men där hoppas jag, och kanske till och med tror, att om 5 år så har det skett stora framsteg inom det området. Vad intressant. Hoppas vi att vi får göra det tillsammans, den resan. Hemskt gärna. Lars. Gärna. Och stort tack till dig för att du tog dig tid att vara här med oss idag. Ja, och stort grattis igen till årets partner. Ja, och stort tack får jag säga då. Tack så mycket. Tack.